Ja, nu har vi spelat tre stycken EM-kvalmatcher där vi tyvärr fick stryk i den första matchen. Men senaste samlingen så gjorde vi två riktigt bra matcher. Vi slog Island på hemmaplan med 5-0 och åkte iväg med kort emellan de två matcherna och slog Luxemburg på bortaplan med 3-0, vilket gör att vi är tillbaka in i racet. Och det känns skönt. De två senaste matcherna var inte bara bra resultatmässigt utan även spelmässigt, och det känns bra inför stundande kommande tider. Och det verkar som att man har fler som har sett våra prestationer senast. Där har vi tabellen och våra resultat så här långt. Ja, truppen mot Irland. Så vi spelar Dublin, alltså den 19 november. Målvakter: Pontus Dahlberg, Watford. Victor Johansson, Leicester. Backar: Anel, Ahmed Hodzik, Hobo. Hugo Andersson, Trelleborg, Malmö. Felix Bejmo, Malmö. John Björkengren, Falkenberg. Kristoffer Dagasa, IFK Göteborg. Dennis Hatzegadunic, FC Rostov. Thomas Poplar, Ischewod, Östersund. Joel Asoro tillbaka i truppen, FC Groningen. Jens Kajust, Mittjylland. August Arlingmark, IFK Göteborg. Nils Fröling, Kalmar. Viktor Gyökeres, St. Pauli. Emil Hansson, Hannover 96. Bilal Hussein, AIK. Svante Ingelsson, Pescara. Dalahu Erandust, Häcken. Benjamin Kimpioka, Sunderland. Och Jake Larsson i Örebro. Så ser det ut. Då säger vi tack till Roland Nilsson, och eventuella frågor till Roland tar vi efter presskonferensen i samband med de enskilda intervjuerna.